ovanligt att söka oss vid allt av gången här I Kutjartun, här ute I Ertjön. Här har vi byggt ett bo- och omlattningarheim till bötn och ung vid autisme. Det var marsmanna senaste år att jag som taverande landstorskvinna sett spelka nu. Ja, det är hålligt att söka vid långt er och kom så länge.